här. Och välkommen till ännu ett avsnitt med Naturliv i norr. Idag ska jag försöka ta mig till några fornminnen. Och se om det går att gå dit. Vi har ju fortfarande snö kvar i terrängen. Men har jag tur så har det hunnit tina upp och torka upp dit jag ska. Så vi får väl se om jag tar mig. Annars har jag en reservplan. Så vi börjar rulla. Fortfarande ganska mycket snö i skogen, ser jag. Både vatten och snö. Så vi får se om jag tar mig dit jag ska. Eftersom att jag ska använda mitt nya vedkök, så tänkte jag plocka med mig lite ved, men den är alldeles blöt. Så vi får se. Jag har ju ved i bilen, om inte annat får jag göra av den. Här ute i skogen står det ett gammalt sorteringsverk. Rostigt och dant. När man far efter sådana här vägar så får man se väldigt mycket. Väldigt mycket som man inte brukar se annars. Ska vi se här var jag är. Jag har, kan det vara 3 kilometer kvar kanske. Så får vi se om jag tar mig ut till det där fornlämningarna. Det var ju som jag misstänkte, jag kommer ingen längre. Där blåa pricken här är jag och det är här. Så vägen är inte upplovad. Så jag tar mig inte in här. Men då vet jag att när vägarna är farbara i sommar, då ska vi ge mig hit. För fortsätter man efter vägen här så kommer man då ner till den här labyrinten och fornlämningarna. Men just nu går inte det som ni ser. Så jag ska försöka vända och hitta någon annanstans att vara. Jag såg någon hamn här längre bort, så vi ska se om jag tar mig dit. Jag ska försöka vända utan att fara av vägen, för det är väldigt lerigt här. Man vill inte fastna efter skogsbilvägar nu när det är tjällossning. För då är risken att då sitter man här. Nej, jag tar mig runt, tack. Och det var inte så mjukt där borta. Så jag ska åka ner till hamnen där och se om jag tar mig dit. Det låg även några laxtinor där. Det är fiskenät som man fångar lax med. Så vi ska se om jag hittar tillbaka. Ska se hur långt vi tar oss. Här var det stopp. Här var det stopp. Men det var ändå en lite fin plats. Jag stannar här.
Här är alltså Bottenviken. Isen ligger än. Men man ser att det börjar bli blött. Vilket innebär att man ska nog inte gå på isarna nu. För går man på isarna nu då lär man åka igenom. Men det här kan vara en fin plats på sommaren. Jag hade bara velat ha mig ända dit jag skulle, men det gick inte. Så jag ska gå tillbaka och så ska jag se om jag kan börja unboxa min vedspis för er. Det var lite jobbigt terräng att gå i här inne. När det är snö, det är sten, kvistar. Man ser inte riktigt var man sätter fötterna ibland. Här har vi då min spis. Det är Woodstove Tower 1 ifrån Stabiloterm. Så jag ska öppna upp den för att se hur den ser ut. Den väger 836 gram. Man känner ju att det är vikt i den. Den är 21 gånger 14 gånger 14 centimeter. Och den är av rostfritt stål. Den verkar ligga i en väska. Och där står det också Stabiloterm. Och i väskan ligger spisen i en påse. Ska vi se om jag får upp den. Det var lite klurigare. Här har vi den. Och det är ännu mera plast här i. Den här skulle man ju bara behöva vicka ut vad jag fattar. Så skulle den... Oj. Så någonting. Ska vi se. Här är då... det är golvdelen på den här spisen. Jag sätter ner den och så bygger vi ihop den på marken. Så här ser då spisen ut. Med ett askfat här under. Och ett galler här uppe. Där nere lägger man veden. Och det gör man via fronten. Och sen kan man även stänga igen fronten. Nu står den lite ostadigt här så att jag får nog ta och flytta den. Jag tänkte sätta den här och fylla upp med ved. Jag börjar med att sätta in lite näver. Sådär. Nu har jag satt den mot vinden så att vinden kommer bakifrån. Idag har jag med mig min stekpanna från
GSI. Min nya stekpanna. Och i den tänker jag göra kålbulle med fläsk. Och till det har jag blåbärssylt. Bacon. Inte fläsk utan bacon. Stekspaden får där. Och sen har jag smör som jag ska sätta i stekpannan. Jag har bara gjort smet för en kålbulle. Den är lite blöt och inte kålbullen jag skulle ha. Men det gör ingenting. Så nu ska jag hälla vatten i stekpannan och koka bort det här som är här i. I gjutjärnsstekpannor ska man ju aldrig använda diskmedel. Utan bara vatten. Som jag gör nu. Här har vi då vedspisen. Den funkade faktiskt riktigt bra. Det gick att laga mat på den. Den går att fälla ihop. Men ni ser ju nu när jag tar i den hur jag blir. Men man fäller ihop den sådär. Så, det blir en liten låda av den. Så jag är riktigt nöjd med den här. Har ni en sån här så får ni gärna kommentera vad ni tycker om den. Mysigt. Skönt att bara komma ut. Om än det inte vart det jag tänkte göra. Så har jag ändå fått en fin dag. Och nästan lyckad mat. Om än den inte var helt genomstekt smeten så funkar det. Det är ju slut. Så nu ska jag bara packa ihop och så ska jag bege mig hem. Och fira valborgsmässoafton med mina barn. Så till nästa gång, ha det bäst så länge. Hej då!